knockout. KS. Jag har två skott så du vet. Men jag kan droppa lite här. Där. Vänta, jag tar han, jag tar dem. Han har 50 skott, 8x. Han bakom mig, här. Kommer. Ja. Mm, han är i rummet, han har kanske hoppat ut i dem. Nej, han sitter där. Han sitter inte sitter. Kolla, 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 kolla. Vänta. Hello, sir. Nu flyger jag. Åh, oh, för fan. Robin! Care package, care package, care package. Robin! Känns tryggt att snacka med dig. Bra. Finne kör vidare. Nej, jag dödade han. Ja. Finne kör han, eller han då oss? Ja, nu dödade Tim. Bra. Ja, safe. Hjälp. Åh, oh! Jävlar. Oh, det är en av hans polare där. Ja, där nere. Trädet, trädet. Jag knockar den. Fattar inte bra. Och du ser en till på kullen. 2-10, 2-10. 2-10, 2-10, ja. Bara för att värma mig. Mm. Aj! Mm, skit. Du måste vänster. Åh, du... Dan, kom ner. Jag ser han, här framför mig. Busken, busken. What the f- Han skjuter mig genom väggen! Han fuskar! Han sköt mig! Ja, det var verkligen den! Ja, det är han fuskar! Åh, nej! Han skjuter mig genom väggen! Han fuskar! Ja, han fuskar, han fuskar! Han skjuter mig genom väggen! Åh, nej, man! Ja, och vi reportar han, han kommer bli bland annat. Åh, de parkerar framför oss. Du måste in i safe zone. Utan jag kommer dö. Dom. Ja, jag ser den, ser den, ser den. Han har vi berget där. Berget. En där höger. Ja, vet. Jag hyllar. Gått om vas. Vänta. Vilka en höger. Bra, VP. Bra. Buss, tre kills. Mm. Mm. Ni behöver mer fart, tror jag. Eller kanske... Sikta på Robin. Vad säger du? Oh my god, what? Vänta på att han så sig. Aj, under mig, hjälp. Jag vet. Knockad. Han blev knockad. Vänta, jag grommar. Kom. Vad chokar. Framför dig, framför dig. Mycket KS, äckel. Dålig människa. Inte värd. Inte värd mycket. Du halva ditt magasin på honom. Inte jag. Nej, jo. Eller, nej, inte halva. Nej. Jag menar... Andra svinet. 25 skott. Mm. Jag tror. Det är nockenkla. Kom, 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 kom. Var? För inga helver. Akta dig nu. Hjälp. Han var bra. Var vänster. Du kör, du kör. Ah, ja, bra VP. Okay, yeah. Gigaboys, 8 kills. Du då. Vilken? Ska vi ta sista eller? Han är bakom trött tror jag. Han är här. Va? Inget HP, han är ju döda. Han är vid min kropp, han är vid min kropp. Yeah. Bra Robin. Vad är det? Är det folk här? Och lägga in YouTube och andra. Varför har hon inte gjort den? Det är ju lätt. Det är väl inte så lätt än, tror jag. Jo, tror de. Jaha, jag teleporterar bort sig hit, Nemo. Ah, hennes kompis är stor. Hjälp mig. Nice. Hennes kompis är här, hon har vapen. Jag vet. Här.
Vann. Då dör han. Den killen. Klart var det. Vad fan vad jag laggade. Han blev knockad bara, tror jag. Nej, här är han. Han blev också knockad. Det är en till kille någonstans, vad fan. Guys. Oj, bilen här. Här. Bakan. Nej, en till kille. Vad är det sista äckligt då? Ja, men det är typ två team här som fightar. Alltså jag är 2P alltså. Eller bakom boys. Bilen då. Nu kommer sista grann. Han börjar skjuta på mig, jag dör 2P redan. Nej, jag tror att jag ska vara svar. Nej, det kan man ta mot bilen 75. Döda den. Aj, det är någon mer där. Någon mer. Åh, någon är inte på åken. Jag la mig ner. Döda den. Jävla frustrerad. Jag har varit framme. 195. Kul då. Där. Bra. Han där kan ligga där. Bra. Åh, för fan. Robin! Care package. Robin! Åh, för fan. Robin! Care package. Robin!